Blir det inte mer av dem? Fan, vad händer med teglet här, Magnus? Va? Vad hände med teglet som var så förbannat vackert? Jag tog bort det för att det var... Det var, fult. Det var fult, ja. Nej, men det där byggde jag ju med ungarna. Det var ju de som ville att jag skulle ha det. Så. Ja, men du sa ju förut att du ville bygga... Jag ska ha ett tegel. Jag ska bygga tegelhus nere på stranden där nere. Jag ska bygga tegelhusen. Så, ska säga. Nyfiken fråga, Magnus. Du som får mer sms än Benny, antar jag. Hur många sms har din telefon just nu? Min har 47. Varför ska du alltid prata om hur många sms du får alltid? Det är för att min mobil är besatt av sms. Folk vet att jag använder inte min mobil, så att folk smsar inte mig. De mejlar istället. Jaha. Mm-hmm. Vad modernt. Jag har stängt av allt det där. Typ som YouTube. Varje gång någon kommenterar eller prenumererar har jag stängt av. Jag har... Annars brukar det plinga där typ 100 gånger hela tiden. Ja, jag tror jag har båda avstängda nu också faktiskt. Det blir lite jobbigt när folk kommenterar. Jag har gjort av med min kol. Där. Jag har kvar när folk skickar privata meddelanden bara för det. Kan man kanske gå in och svara på. Har du tänkt av Kick också eller? Kick är väl igång, men jag vet inte var mobilen är bara. Nej, vad ska jag med den framme för? Jag sitter här och spelar in. Ja, det var här jag höll på. Då ska vi se här. Hur fan var det jag hade tänkt nu? Om den står där. Så får jag göra... Har du några shears? Jag kan göra shears. Och då kan jag inte ta sönder den för att då försvinner ifall jag har gjort fel nu. Skitsamma. Jävla bibliotek du har gjort, eller? Det är fan enchanting. Man kan enchanta sina saker. Aj. Mm. Jag skulle vilja bygga någonting på min tomt. Men... En struts. En pung. Jag är inte... Jag vet inte varför, men jag har stängt av. Ja, för att du ville inte att jag skulle höras på din kanal. Nej, jag vet inte. Jag gjorde en sax! Åh, grattis! Ska du in och klippa lite får? Ja. Nej, jag vet inte varför. Jag var ute i granskogen och klippte häckar. Det är min sån här jag har runt huset där. Jaha, nu fick jag upp en annan bild om häckar. Nej, man klipper inte såna häckar, Benny. Är du säker? Ja, jag är säker. Man klipper inte rumpor. Man får inte klippa rumphåret. Då blir det inga sådana sköna anustuber. Trimma då? Nej, fan, trimma rövhåret. Det finns ju sån här utbildning på 3 år som är anusbrekare. Det låter intressant. Vi bor inte i någon jävla porrmäcka i Hollywood. Nej, men det, där jag somnar igår somnar jag i soffan. Men tack på att jag sover i soffan, så ja, självklart somnar jag i soffan. Men jag har tvn här också. Och vaknade till att det var en jävla porrfilm på. Det är skit ofta jag vaknade en jävla porrfilmerna. Jag satt och tittade en stund i vaket och så kom jag på det. Alltså vad fan? De ser ju precis lika jävla dana ut, varenda jävla brud. Det är samma blekta hår, det är samma jävla blåa linser, det är samma botoxläppar och det är samma silikonpattar. De ser identiska ut allihopa. Så jag tänkte, vad fan, läkare. Kan de inte bara använda en brud för alla filmer istället? Det hade de ju fan tjänat på ju. Sparat mycket pengar. Behöver folk inte göra en jävla massa operationer? De är inte ens snygga. Nej. Alltså, fan, en tjej ska ha lite personlighet. Det har de ju inte. De ser så uttryckslösa ut. Jag vet vad jag kom på. Ska vi gå till det här jävla fortet? Ja. Då tar jag med en spade och en hacka tar jag med. Och några faktor. Så gör jag grovjobbet här. Det som jag alltid brukar göra. Ska du följa med, Benny? Ja, jag ska bara plantera. Jag ska med. Lite frön här. Jag ska bara fixa en grej först. Alltså, mina skjul jag byggde här för att ställa kistor. Jag kom på att de... Det liknar buskur, liknar det. Är det där pump
Jag har satt en pumpa där, jag vet. Ja, men den kan ju inte växla för att det har alltid varit ett block här. Okej, jag vet inte hur de fungerar. Förresten, gör aldrig bröd av all havren, för vi behöver det för att djuren ska para sig. Ja, Magnus, så när kom du på detta? När jag gjorde havre, eller bröd av all havren en gång. Och jag fattar inte varför, kolla här Benny, dina kycklingar. Ja. Varför står de i varsitt hörn och ugglar allihopa? Ser jag du? Vill komma ut. Ja, men då står hörnen. Din potatis rör jag inte, det är ditt land, så att då får du liksom ha det. Mina potatoes. Mm-mm. Där får du sköta lite av Bennys potatisland. Så, nej, visst fan, det var morötter till Piggy Pigsvin. Grisarna. Så, då ska vi se. Fåren har jag slutat att föröka för att jag tycker det är ganska så många. Var det jag eller lät du som en robot? Det var du som lät som robot. Nej. Du lät jävla kunt jag träffade då. Så, Rory, en racerbil. Jag har en giftig potatis. Är det fler som vill para sig? Du och... var inte någon till här borta? Kom då. Kom då. Joy to the world. I'm getting laid. Nej. Då har väl alla parat sig här. Skulle vi bort till sandslottet eller? Japp. Jag skulle bara låta djuren få para sig först. Kom, se. Fall vi är borta länge så får de ha lite sådär nöje. Men kycklingarna är väl inte på oss? Jag har väldigt otur när jag kastar ägg, har jag märkt. Faktum. Du har otur när jag kastar vatten till och med. Så, kastar vi ett ägg och ingen kyckling. Omelett! Det är väl bara ägg man kan få nya kycklingar från? Typ. Om du inte... Ja. Raggar upp en ny på vägen hem. Kolla inte på fåren. Vad har du gjort med fåren? What the Han har fuck? Gjort om dem till skånska flaggan. Skåne! Oh, fuck Benny. For fuck's sake. Det roliga är att alltså när man har klippt dem får de en annan. Blir det vitt sen igen? Nej, jag tror inte det. För att det går de inte... alltid är gula och... Ja, för det går inte att färga om dem. Eller? Det går inte. För det är liksom inte jo, de färgerna... Det är liksom inte de färgerna jag behöver när jag ska... Men jag gjorde den här röda till en gul, så... Okay, vad händer om en röd och en vit bara, så? Då blir den ungen röd. Nej, för att jag ska bygga någonting med ulen eftersom det går färga, tänkte jag någon gång. Vänta. Något episkt. Vi får ju bygga någonting riktigt episkt, något megastort slott eller sådant på något område här sen när vi har byggt broar så vi kan komma dit lättare. Ja, när då? Ja, vända. Vi har ju ingenting i gruvorna att göra för vi dör ju bara hela tiden, så att nu är vi i Danmark igen. Där är folk som skriver det hela tiden. Det står Danmark! Ja, jag har alltså döpt Ödemarken till Danmark. Med andra ord, vilse. Creeper! Danmark står för vilse. Creeper! Bra! Blow! Oopsie! Nej, en gång till. Det var bra att jag tog med mig lite. Men vad fan? Spräng då! Alltså du är svagare på svärdet än vad jag är på med händerna nu. Det är mycket möjligt. Nu tar jag din experience. Ska du ner ut för... Oh, vad är det här, Benny? Tjuv! Oh, jävlar! Så du... Coolt. Han slog på ett block och hela sanden runt om rasade. Det måste vara något nytt de har lagt in. Nej, det är när sanden hänger typ så här. Så slår man på blocken nära. Så det har jag aldrig sett. Fan vad häftigt. Peje, du har aldrig varit i en sån här. Säkert. Det är inte att bara gräva. Du får inte gräva på den blåa där. Varför inte då? Varför inte då? För att då är det kört för dig. Då sprängs allting. Japp, då cool. Sprängs det här. Och sen är det yxa till det här. Eller axe, pickaxe. Nu kommer allting rasa. Jag tog bort så här jävla pelaren som hållde upp allting. Nej!
Kan jag också göra det då? Mm, jag är på väg ner väldigt försiktigt nu. Det är jag. Försiktigt, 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 försiktigt. Så. Hur försiktig är du? Väldigt försiktig. Jag är nästan nere. Jag är nere. Det återstår att se. Jag ska se här. Här har jag... Oh, diamant! Och en järntacka. Nej! Stå inte på mig. Nu kommer han och ska tömma alla kistorna jättesnabbt för att vara före. Gör han alltid. Rött och kött, Benny. Men jag gjorde inte det nu. Jag hann inte. Jag tog den här tryckplattan. Ja, fan. Det var tomt här. Ja, det var inget kul. Och så gör han alltid en sak som jag inte brukar uppskatta. Han täpper igen hörnet. Jaha. Vad ska det här vara bra för? Jag inte gillar. Han plockar upp TNT som ligger där under. Vad fan ska du mura in mig för? Ja, fan, Benny. Han plockar upp TNT och med den TNT så kan han hitta på hyss. Ja. Så, ja, men det där var ju inte så mycket. Det visste vi ju redan att det var... Det är därför jag har... Fem guld. Det är därför fan, jag har 8 guld. Du kan få några här. Peje, var är du? Jag har typ... Peje, kom. Ja, men... Kom, Peje. Ben. Peje, kom. Kom, Peje. Ben, nu förstör du vägen för mig, den jävla apan. Peje. Håll käft. Peje, kom då. Kom då, Peje. Peje. Håll käft. Peje. Kom, Peje. Håll käft. Peje. Kom, Peje. Har ni dödat alla invånare här, eller? Så försöker han slå efter mig när jag ger han 4 guldtackor. Det var exakt hälften av vad jag hade, för jag hade 8. Vill du ha dem igen, eller? Nej, jag gav dem till dig för du skulle få lite guld. Jag var snäll. Jag vet inte om det är monster som har dödat alla byborna. Så jag tänkte faktiskt, bara för att vi ska ha grannar, vilket jag alltid glömmer, så tänkte jag köra en game mode 1 och... Fixa grannar. Ja, sätta in några nya, helt enkelt. Kan du fixa en bordell då, när vi ändå är här? Nej. Coolt om man lava. Mm. Mm. Det är rätt bra att ha en sån där, för att om vi har massa saker som vi inte vill ha, så är det bara att slänga dem i elden. Ja, ska vi skörda? Lägga inte ner server och sådant. Jag pallar inte, vi har mycket som helst. Okej. Okay. Så jag vet inte, vad blir nästa projekt då egentligen? Jag ska inreda. Du ska inreda lite. Grottforskningen gick ju inte så jävla lyckad för oss. Vi behöver rödsten och så, men... Vi får väl göra så att det är inte det är lavan som dödar, så det är inte lönt att fixa rustningar för det heller. Önskebrunn eller? Vi har ju lite kor på gång så att vi kan göra läderutrustning sen i alla fall. Tror du? Jag väntar med mina bokhyllor. Jag tycker inte det behövs. Alltså det första som dyker upp på min skärm när man går hem, det är först Magnus lilla magiska trappa upp i tomma intet. Sen är det Bennys upp- och nedvända båt. Och sen Magnus penis som sticker upp. Penis? Ja, stolpen då. Mitt torn. Ja, torn, penis. Mitt vackra, vackra torn. Varför söker jag facklar av andra facklar? Ja, lyckas du så är du duktig. Så, nu har jag en massa sådana. Då ska vi se, då är det bara att... Plocka trä och staket som fan igen. Jasså du. Ja, jag kör lite på början. Nej, men det, vad vi, om vi säger så att vi ska bygga en mega konstruktion. Månen. Någonstans när vi hittar en bra yta att bygga på. Så, vad ska det vara? Det är många som garanterat kommer att säga bygg en kyrka. För det är så många som gör det i Minecraft. Jag vill inte ha någon jävla religiös symbol. Vi kan göra en kyrka fast vi dyrkar Satan istället. Ja. Bygger den i en källare neråt, upp och ner. Ja. Ja, men fan. Nej, men de var fan en asstor by med en gigantisk ringmur runt och massa charmiga hus eller ett stort jävla slott eller så på asmånga våningar, eller vad fan. Ja, jag funderar på toalettpapper. Nej, kungahuset har jag gjort den. Vad fan? Säg ingenting om toalettpapper för du är bajsnödig. Är du bajsnödig?
Yes. Gör som jag har ställt en papperskorg här bredvid så kan man spela mer. Jag sa aldrig att jag sitter och hojtar i den. Så. Nej, inte nu, men då satt en annan gång. Upps, avslöjad. Jag håller på att göra kolvar. Pistons. Nej, kolvar. Ja, men det heter väl pistons. Ja. Nej, kolvar. Ja. Vi har ett plugin som vi inte fick igång. Jag vet fan om det är så att versionerna inte stämmer överens eller så. Det är det jag hatar med Minecraft. Att egentligen skulle man kört på typ en gammal version. Säg att vi kör på 1.5.0 eller vad fan som helst. Någon sån här gammal. Och sen kört plugins som fungerar till 1.5.0. Mm. Och sen helt enkelt inte uppdaterat, för då har man liksom allting. Men alltså det är så jävla tråkigt, för det kommer ju roliga nyheter och sånt också hela tiden ju. Fan vad mongo jag är. Plus att man inte kan spela på andra server, för det går väl bara att ha en Minecraft installerad. Det finns en grej som heter typ Nostalgi Minecraft eller någonting, den kan man byta version på. Okej, okay. Vi kollar ut den. Sen finns det ju toalettpapper. sen, vad fan var det tänkt på? Vi kör ju i vanliga Minecraft appen eller programmet eller vad fan man ska kalla det här. Men det finns ju också alltså alla de här typ Feed the Beast och Tekket sådana. De har väl sina egna. Där är en till, jag kommer inte ihåg vad den heter, men det som också är sådant. Men de har ju sina egna program för att kunna köra. Så att jag la in någonting på servern, jag ska se, men det var inte uppdaterat, så givetvis fungerar inte den skiten heller. Eftersom vi har 1.5.2 på servern. Och den var i 1.5.1 bara. Nej, alltså jag fattar inte varför de inte gör Minecraft i ett system som hade kunnat fungera oberoende av uppdateringar och hela jävla skitet, så att... Du försvann någon. Var det Peje som försvann? Jag vet inte. Peje! Ja, han försvann. Han kanske... Men då pausar jag här och går på dass. Okej. Okay. I can't hold it. Då spelar jag vidare ensam då. Så. Peje är ledsen och... min mic. Tappar du din mic eller vad sa du? Åh jävlar, jag får inte... Jag kan göra så. Jaha. Välkommen till min ensamma serie. Alla har övergivit mig. Ingen vill vara med mig längre. Jag är så ensam. Det är inte roligt längre. Ingen vill vara här. vad kan jag säga? Jag vet inte. Jag satt ju och pratade med dem, så varför försvinner de ju? Vad fan är det? Är det svarta bomullsblock? Här. Har vi en gris på taket. Han har stått där väldigt länge. Jag vet inte hur han överlever, men där är en till där. Jag vet inte hur de har kommit dit heller, men de kanske försökt undvika någon creeper eller någonting. Ja, vad ska man säga? Jag är ju liksom inte van att sitta här och prata helt själv. Jag är så ensam. Det är så tomt. Hallå? Vad tyst det är. Ja, nej, de här broarna vi kommer att bygga dem runt hela jävla ön. Och sen får vi se. Jag tror att här hade nog varit rätt tufft område eller något sådant bredvid, för då är det närmare oss också. Jag vet inte om vi hade behövt ännu större område för att bygga vårt projekt. Vi tänkte bygga något jätteslott eller något sånt skit. Jag vet inte, vi får se vad det blir. And there. Varför sätter jag två stycken? Borde det inte räcka med en egentligen? Jag testar det här. Går det åt mindre? Så här är det. Så går det till när vi bygger våra broar. Undrar om Peje kommer tillbaka. Undrar om Benny har trevligt när han skiter. Missa inte den spännande fortsättningen. Ja, nej, vet ni vad? Jag kommer bara och bygga lite här, så att det är inte så kul för er att titta på när jag sitter ensam om att inte har någon att prata med, så att
Vi säger väl så för denna gången. Titta på denna underbart vackra måne vi har här framme. Och fullmånen lyser som vaden av glas. Ni får ha det så gött, ni får ha det så underbart. Tryck gärna på gilla-knappen om ni gillar det som ni såg. Och ha det gött.